Nu har vi blivit ett avslöjande, men jag var arbetskamrater en gång i tiden. Det är länge sedan. Det är länge sedan, men vi fanns båda på Industriverket, sadligt i åminnelse, Statens Industriverk. Sedan länge begravt i. Hade de snickrat och gjort såna här fina alster som du gjorde, då hade fler kommit ihåg dem. Alltså, som nu är fallet. Alltså där skrevs så mycket PM och så många utredningar, och jag tror inte någon kommer ihåg någon av dem. Jag håller med dig. Det är... Tänk om ni hade snickrat istället. Ja, vi borde ha snickrat istället. Ni borde ha snickrat. Jag tycker att det är så underbart att arbeta med någonting som doftar gott. Det doftar som när jag var barn. Och det blir någonting av det hela. Någonting som finns kvar i framtiden. Det tycker jag är viktigt. Det är härligt att det blir någonting som är mer än bara de här PM:en som man skriver och som ändå alla glömmer efter en dag eller en vecka eller kanske en månad i bästa fall. Det är den bästa avkopplingen man kan få, att stå i en verkstad och titta ut eller till och med gå ut utanför och ställa sig med en hyvel och sen titta upp då och då och se hela skärgården. Det är underbart. Det är en avkoppling som inte kan jämföras med någonting annat, tycker jag. Hur länge har ni funnits här på ön? Jag har funnits här i 40 år, men snickeriet har väl kommit fram under de senaste 15. I början byggde jag mest hus, nu är det mest möbler. Ja. Var får du virket till möblerna? Ja, när jag kan så såg jag det själv i björk och sen försöker jag, ja, just fixat en ny tork. Så jag försöker torka det själv. Men annars får man ju köpa möbeltott, vilket är dessvärre både dyrt och bökigt, för det ska ju fraktas långt också. Det du sågar, var kommer det virket ifrån? Ja, det kommer ifrån ön här eller från öarna runt omkring. Alla vet ju att jag håller på med något sånt här, så de ringer och säger att nu har vi ett körsbärsträd som vi just har fällt. Har du något glädje av det? Ja, visst, säger jag. Jag kommer, och sen så är det bara att åka dit och sen ta hemmet och såga upp det. När vi har gått runt här och tittat så är det mycket möbler och skåp du har byggt. Ja, det... Och frågan som växt då, det är, hur hinner du med? Alltså, de är ju inte byggda i år, kan jag inte säga. Det blir några skåp per år. På senare tid har jag kanske inte snickrat så mycket, men min stimulans, den kommer ju från alla de här historierna som jag får höra från kunder. Det känns ju väldigt bra när man har fått medverka till att skapa liksom en lite bättre liv för massor med människor som kan berätta historier ungefär som Lasse har gjort här. Det är den stora stimulansen nu. Men jag räknar med att börja snickra lite mer nu framöver. Jag växte ju upp i ett sågverk. Du också? Ja, så jag tycker det är väldigt roligt att börja såga själv, så att säga. Det är en väg tillbaka. Men hur kom det att du började med logosolen överhuvudtaget? Ja, det var ju just det här att jag såg en möjlighet att med enkla medel ta rätt på virke som åt timmerstockar som annars blev ved. Det kändes så jäkla bra första gången man fick till en planka ur en stock som man hade hämtat hem själv i skogen. Ja, ja, det förstår jag, för det känner jag också. När man har en björk som man har fällt och plötsligt så är det ett litet skåp någonstans. Ja. Det är fantastiskt att kunna säga där, precis där växte det här skåpet en gång. Ja.